Vi kan spela in åt alla håll. Ja. Vi kan spela in åt alla håll. Alla håll. Pappa, vad fin den var. Är den fin? Jag tar den ibland och så tittar lite i den. Och så säger du, hej kameran! Hej kameran! Och så, säg vad du heter. Jag heter Melvin. Melvin, ska du vinka? Melvin, vinka! Vinka, Lora! Melvin, vinka! Vinka! Melvin, vinka! Jag ser om jag är för kameran då. Jag är uppe. Och jag är uppe. Jag är uppe. Jo! Leona? Jo, de kommer, men de tar andra vägen. Va? Farfar går där borta, och Anton och Leon också. Farfar har köpt juice om du vill ha. Nej, jag vill inte. Sån mer. Vill du ha en klämmis? Jävla man hon hade alltså. Du lyfter bra. Ja, det är den igen, men så. Okej, så. Ska du hålla den? Hålla. Filmar du, Leona? Eller Melvin?